välkomna till lunchklubben 9 november i år. Tänkte bara ta upp idag det här med att EU-kommissionen vill att övertyga EU-medlemmarna att Ukraina ska bli fullvärdig medlem och få ett snabbspår in i EU. Och det har jag vissa synpunkter på, kan vi säga. Jag har redan gått igenom lite kommentarer på detta på Twitter, eller X, och några kloka människor där har skrivit om risken för ökad korruption. Och det tänkte vi även ta upp lite grann här. Jag börjar med en sån här sak. Ursula von der Leyen, hon var alldeles nyligen på besök, jag tror att det var i lördags, i Kiev. Och det här är en bild tagen från deras möte. De ser väl ganska nöjda ut, kan man säga. Jag skulle vilja sätta pratbubblor på det här. Ja, får jag göra det? Ja, jag gör det. Ja. Ursula säger så här: Volodymyr, du, om vi skickar, när ni ansöker och kommer in i EU, då måste vi återuppbygga landet med hundratals miljarder euro. Mm. Här har du mitt schweiziska bankkonto så du får skicka tillbaka 10%. Är det okej? Okay? Mm. Ja, säger Volodymyr. Det är självklart, det är så vi jobbar. Ja, ja, och CIA säger också då, bland Zelenskys öra, men självklart är det så. Och för då får vi kontroll ännu mer över allt som är utanför Ryssland. Mm. Ursula von der Leyen, och det är märkligt, det märkligaste i hela sammanhanget är att hon fortfarande kan sitta kvar. Det visar ju korrupt hela skiten är. Hon har ju massor av sådana misstankar mot sig. Plus vanligt folk som är kloka, som har vaknat, som ser att vad fan, hon leder oss rakt in i helvetet. Ändå kan du fortsätta. Det visar ju att den här demokratin i EU, den fungerar helt enkelt inte. Precis lika lite som den fungerar i Sverige för sig. Ja. Det här är ju... Och det här med gräddfil in, alltså. Det var ju likadant Finland då som skulle ha snabb fil in till NATO. Men vad fan, vad då? Ska vi inte hålla oss till de regler man har satt upp en gång i tiden? Nej, man vill forcera det hela, va? Och det här är ett sätt att vattna ur vanligt folk på pengar. De fattar inte de flesta. Det är ju synd att så många inte fattar det. Det handlar ju om att de måste höja skatterna som ger bistånd och dessutom då som ska återuppbygga Ukraina, va? Och det hon säger då till det hon säger då till Zelensky, förmodligen här pratbubblan, om jag skulle sätta likadant, då ska jag säga, ja, hörru Selle, hon kallar väl honom för Selle säkert, ja. Selle, se mig inte nu som en sorts förmedlare eller bulvan eller något sånt, utan jag är bara en vän till dig, så att säga, va? Men visst kan vi väl komma överens om någonting kanske, som att jag tackar ju inte nej då till att bli lite premierad över att föreslå då att littan blattan företag får bygga upp ditt land och rensa upp bland allt jävla krigsmateriel som finns där och miljögifter, va? Som du säger, och det kostar flera hundra miljarder euro. Det är ju ofattbart, va? Men det kommer ju vanliga skattebetalare att få betala, och våra skattebetalare än så länge i EU, de är ju faktiskt ganska så pass medgörliga. Det är inte svårt att få med sig dem. Nej. Senaste expansionen av EU var i Kroatien då för 10 år sedan, i juli 2013. Och det var ju många ansökningar och långa förhandlingar. Och när det gäller Kroatien så var ju många medlemsländer oerhört skeptiska just att ta in det landet för ekonomiska och migrationsmässiga konsekvenser. Kroatien är också ett korrupt och fattigt land. Men de är med, och Turkiet har väntat i 23 år och som kandidatland till EU. Så de lär få vänta igen. Och jag förstår inte riktigt vad det här med vurmen för att få in Ukraina då ska syfta till. En av stötestenarna, det blir, man har hållit inne EU-bidrag till Ungern av olika politiska skäl. Och då skulle man behöva släppa på den kranen till exempel till Ungern också. Ja, för att Ungern ska säga ja till Ukraina. Ja, precis. Och vi såg ju vad som hände med tysk ekonomi när
när Östtyskland så att säga införlivades. Ja. Alltså det skapade sådana kostnader så att Tyskland gick på knäna. Ska vi ta in ett sönderbombat, totalt korrupt Ukraina? Det finns ingen ände på vad notan kommer att alltså sluta på. Vilka är nettobetalarna så att säga? Vad sa du? Vilka är som är nettobetalarna så att säga? Ja, det är ju vi. Ja, det är vi. Det är skattbetalarna. De är våldskursen. Italien kommer ju inte att skicka en krona. De ska ha pengar istället. Och Spanien och Italien och Grekland. Men så Sverige som är världshumanisterna, de kommer ju skicka allt de har såklart. Och så får vanliga svenskar panta burkar istället och sova på parkbänkar. Det är väl ungefär så det blir. Och det funkar ju i Sverige, det är uppenbart. Det är ju väldigt få som säger nej. Som tycker, vi har röstat fram ett parlament, en riksdag som sitter och sen så blir det en sorts regering. De har ju kört det här länge. De skyfflar iväg alla våra pengar utomlands. Olika former av bidrag, krigsunderstöd och ena med tredje. Det är vi som betalar skatt. Vill vi ha det på det här viset? Ska inte svenska skattepengar gå till svenskar? Alltså, va? Hur svårt kan det vara? Ja, sen en annan faktor här. Som bekant så har ju Ukraina en stor jordbrukssektor. Mm. Även om den så att säga inte är så funktionell just nu. Och då finns det ju exempelvis, man kan fråga sig om det finns pengar för att fortsätta med den typ av jordbruksstöd som finns reglerat inom EU sedan tidigare. För att Ukraina har en enorm jordbrukssektor och kan man fortsätta att ge varje land vetorätt till olika frågor utan att göra det omöjligt att nå fram till ett beslut. Alltså, faran är ju att EU lamslås på samma sätt som FNs säkerhetsråd. Och ja, alltså hela EU-projektet är ju totalt misslyckat. På alla sätt och vis är det misslyckats. Både jordbrukspolitiken, alla andra utjämningspolitiker, vad heter det? Vissa länder de vill sänka pensionsåldern till 50 år, va? Medan andra måste höja det. I Danmark tror jag de som är medelålders nu är 72 år. Alltså va? Du ska alltså jobba in i döden. Visserligen har medellivslängden ökat, men det har inte ökat så in i helvete mycket. Så att det ja. Och sen är det däremellan så att säga. Ja. Nej, men alltså, pensioner är en helt annan sak. Det finns ju det är en helt annan sak, va? Men Reinfeldt sa ju till exempel att i Sverige ska vi jobba tills vi är 75. Ja, exakt. Men han får ju betalt för att säga så, va? Det är ju det som är det äckliga med korruptionen, va? Ja. Att de kan göra sen det. Sen har du några andra tokstollar. Vi har Annalena Baerbock, Die Grüne i Deutschland. Hon är ju fullständigt galen. Jag ska citera henne. Så här säger hon då. Vi måste se till att folket i de här länderna, hon menar ju då Ukraina och andra, särskilt de unga medborgarna, får en chans att tidigt ta del av EUs fördelar. Även innan länderna är fullvärdiga medlemmar. Det menar, hon är utrikesminister och säger det på ett möte i Berlin i förra veckan. Men snälla Anna-Lena Baerbock, vem ska betala? Ja. Och de som de bestämmer politikerna ska betala, har de frågat de som ska betala, vill ni betala det här? Mm. Alltså, är ni beredda att avsätta den del som är kvar av er lön när vi har dragit allt annat till det här? Alltså utökade utgifter. Och det jag menar med EUs, när jag nämnde jordbrukspolitiken, det är bara ett exempel i, för att illustrera det katastrofala läget för EU, va? EU, vi tjänar inte på det någonting. De vill lägga ner många småjordbruk framför allt, va? Det lönar sig inte att få bidrag, och får man inte bidrag så går det inte att bedriva jordbruk och så vidare och så vidare. Och kor ska slaktas och så ena med tredje. Det här är ju liksom, det finns ett mönster i det hela, va? Och även om man inte har alla trådar klart för sig riktigt ändå, så är det ett jävla stort bedrägeri. Den har bakomliggande agenda som är falsk och som är bedräglig. Det måste man förstå. Mm. Och Ukraina tar till sig ett urfattigt land. Det enda fördelen det kan vara det är att NATO tar tryck på USA. Och att de vill de vill utnyttja den här kniptångsmanövern runt Ryssland. De vill liksom att få med fler mot Ryssland. Men skulle gynna vare sig
Ukraina eller något jävla EU-land, det är ju rent nonsens. Men alltså, sen för är det så jävla äckligt att USA sitter... Ja. Ja, för det geopolitiska säkerhetsläget så är det ju faktiskt det är faktiskt mindre dåligt om Ukraina släpps in i EU än att de släpps in i NATO. Ja, förvisso. Ja. Men de hänger ihop. NATO är liksom ur askan i elden på något sätt. Så. Det kan jag hålla med om. Men det hänger ändå ihop, så att säga. Va? Men det är på ett ganska subtilt sätt. Så att det är min uppfattning i alla fall om det hela. Och det gör dem bara förbannade, helt enkelt, att de har lurat så många människor i så många nationer. Det finns ingen syfte. De skapar bara problem, byråkrati som är skitdyr och dessutom orättvisa. Alltså, tillbaka till nationalstaterna. Okej, kör på ni i Grekland. Vill ha 50 års pensionsålder? God luck. Ni får finansiera er själv. Det ska fan inte vi svenska göra. Och vi svenskar kanske har andra idéer om både det ena och det andra. Och då får vi göra det själv. EU ska smeta ut allt. Så ska man subventionera varandra. Och det innebär ju att du får betala för sånt du inte vill ha. Det kan ju knappast vara demokrati. Eller? Nej, det är absolut ingen demokrati på något sätt. Vi tog ju upp igår. Och det är jättemånga som tittar på det programmet. Om det här med att vi inte får renovera våra äldre bilar längre. Enligt det här vansinniga. Ja, det är också det ena vansinnigt efter det andra. Va? Det är så extremt vansinnigt så det inte är sant. Hur de kan lyckas, det är ofattbart. Men alltså, en tanke bara. Ukraina släpps in i EU då. Okej, då ska ELV gälla där också. Vad har de för fordon i Ukraina liksom? I bästa fall en gammal Trabant som de har spikat ihop träkarossar på. Ja, då får de inte ens ha det för att ta sig fram. Nej, precis. Hela skiten, alltså det är så typiskt när byråkrater ska leka ekonomer. Va? Det är katastrof. Va? Jag menar, i början vill man smickra Ukraina då för att de ska kunna gå med. Va? Så vi kan utvidga makten över ännu mer människor. Vi kanske får bilar. Vi skrotar era bilar som ni har nu idag, för de är ihopspikade som du sa utav några plåtbitar. Och sen så får ni nya bilar från oss i EU som våra andra solidariskt betalande EU-medlemmar vill finansiera för er. De vill betala era bilar. Ja. Själv har de köpt elbilar mest, och de kommer få skrota dem också för de blir värdelösa. Ja. Det är väl i och för sig bättre än att skicka pansarvagnar och... annat för... Det är förvisso mycket bättre. Va? Och då, ännu bättre det är att sköt du ditt så sköt jag mitt. Ja, exakt. Ja, vi tackar publiken som vanligt och tackar Östen. Vi får se vad som framtiden utvisar. Men en sak ni kan hoppa upp och sätta er på, det är att lunchklubben fortsätter att granska. Eller vad säger du? Jag hade ingen ren idag så att... Nej, men jag brukar köra redaktor också. Den är god två i alla fall efter lunchklubben, tycker jag. Jag kan inte ha knapptryckarna på när jag sitter i studion, för då blir det hål i kroppen på den gröna delen. just det. Jag har ju alltså en green screen bakom det här. Det här är en fejkad bokhylla, kan jag vara tydlig med. Då ser man på din tröja, då ser man på det gröna där, då ser man bokhyllan bakom. Ja, precis, genom kroppen. Ja, genom kroppen. Blir lite tokigt. Okay. Ja, vad kul. Ja, ja då, men tack för idag, så hörs vi utan igen då. Ja, tack för idag.